morgon, mina kära. Alltså, hade ni sett vad klockan är nu så hade ni hade inte trott mig. Klockan är 05:58. För er är det ju söndag, så jag säger så här, hoppas ni har haft en jävligt trevlig helg. För mig så är det nämligen tisdag. Och jag ska ner till Göteborg nu. Mitt tåg går om en timme. Jag har försovit mig en gnutta. Så jag ska åka och tatuera mig idag. Åh, oh men gud, nu, jag kan ju faktiskt berätta det här till er. För det här kommer ju faktiskt komma upp efteråt. Men min brorsa fyller 30 på lördag. Och vi ska åka och bo på hotell hela familjen och överraska honom då. Jag tror den här kommer ut i efterhand. Ja, men det gör det nog. Annars blir det ju jävligt dumt. Alltså, jag har ju typ fortfarande lite sleten sen helgen, kan man ju säga. I fredags så var vi på Sebastian Tadros releasefest för sin låt som heter Wings. Alltså, det var fan catchy alltså. Förutom att, alltså, jag fattar inte varför jag alltid är super, som att det är min sista dag på den här planeten. Så att jag vaknade upp på lördagen bakfull som ett as och ska på dejt. Men det gick faktiskt bra alltså. Det gick bra. Men ni vet ju själv, på, om man på dejt liksom, då är det ju inte nyktert heller. Så att jag börjar bli gammal. Alltså, jag fattar inte vad det är som sker här. Alla mina jävla hål växte igen i natt, eller? Jag satt i samma hål. Men gud. Okej, klockan är nu 7. Jag håller på att vlogga lite här till jag. Och jag kommer till centralen och tydligen då. För min tatuerares, hon som har hand om bokningarna, skriver till mig. Hon bara, ah, bla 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 bla. Och jag skriver det, ja, men jag är på väg nu. Så vi löser det när jag är framme. Jaha, vad fan är du på, varför är du, vart är du på väg? Jag var till tatueringsstudion. Ja, det är ju lite dumt, för att det är för fan i april jag har tatueringstiden. Jag har ett dilemma nu. Om jag ska åka till Göteborg eller om jag ska stanna kvar i Stockholm. För mitt tåg går ju liksom om 8 över. 8, 9, 10, ja, typ 10 minuter. Åka strax kvar, åka strax kvar, åka strax kvar. Vad fan ska jag göra, Otilia? Ja, jag ska fan slingla slant. Euron upp, då åker jag. Euron ner, jag åker inte. Okej, okej, okej. Euron upp, jag åker. Såg ni henne? Såg ni det? Det var faktiskt Euron upp. Så ni tror att jag fuskar här. Vart fan ska jag sova? Då rör jag mig mot tåget, ja, då åker jag. Jag åker nu då. Fast grejen, jag har ju faktiskt löst kattvakt och jag har ju faktiskt löst allting. Så jag ska, borde ju fan passa på nu. Göteborg, här kommer jag. Alltså, man kan ju inte klaga när man kommer till Göteborg. Och det är det här vädret. Alltså, men nu ska jag liksom till min bästa vän Lovisa käka lite god frukost. Alltså, det här var det bästa misstaget jag har gjort på väldigt länge. Alltså, man får fan göra det bästa av situationen. Det är fan Hakuna Matata. Ja, det här kommer bli en bra dag. Ja, jag är faktiskt glad att jag såg fel. Nu slog jag precis en liten pling till min tatuerare och sa att är det så att han som du tatuerar idag inte kanske klarar hela sittningen eller kanske bli färdig innan, så kan ju jag bara svänga förbi en snabbesväng så jag kan hinna göra något litet på mig. För att Lovisa, min bästa vän, hon bor ju liksom mitt över gatan på tatueringsstudion. Så det hade ju varit per fucking fekt om jag, så en timma, jag blir nöjd, bara jag hinner göra något litet. Du vet, för min sentimentala hälsa. För då vet jag, då har jag inte åkt helt förgäves tatueringsmässigt då. Så nu sitter jag och väntar på lite käk på stället. Alltså, när jag bodde i Göteborg, jag käkade alltid på det här stället. Eller alltid, nu gör jag faktiskt. Jag käkade ofta på det här stället. Det var så här brunch typ hela dagen. Och deras ägg- och avokadomacka. Det är en... Alltså, jag säger så här. Om ni tror att ni har haft orgasm innan, så har ni inte det. Förrän ni har testat den här mackjäveln. Så enkelt är det. Så två sådana har jag beställt. For me and Miss Lovisa. Ja, men det blir en bra dag det här. Det blir, jag känner på mig det. Favoritmackorna. Oh, nice. Men lite egenhet. Ja, det var dem, det var dem. De är så jävla goda. Nu ska vi fan mysa det. Ja, det var den frukosten.
Hon skulle iväg efter 20 minuter på någon jävla svenska lektion här som var viktigare än besök från mig. Så nu ligger jag själv här i Lovisas... Nej, förlåt, jag rättar mig. Lovisa och Jespers underbara jävla lägenhet. Alltså jag är kär, alltså hennes, vad säger man, austerik är helig. Alltså, hennes, alltså jag älskar hennes hem, eller deras hem, så jävla mycket. Men jag menar så här, vad gör jag nu? Klockan är liksom 12:27. Varenda kotte jobbar ju för fan. Ja. Jag behöver högtalare, så passar jag på att jobba lite. Det kan jag ju faktiskt göra nu, för jag tänkte att jag skulle gå igenom lite redovisning och skit på tåget. Men det blir ju aldrig så när man åker tåg. Det är lite dålig täckning och du vet. En liten högtalare kan vi sätta på. Förlåt Jesper och Lovisa, om ni kollar på det här nu så ber jag om ursäkt. Det var inte jag som gjorde sönder den. Jag ska inte pilla på någonting. Jag ska inte pilla på någonting. Kommer ni ihåg att jag pratade om i en annan vlogg att det är ju Lovisa och Jesper jag pratar om. De skaffade drulleförsäkring. Enbart för att de vet om att jag kommer på besök. Om inte försäkringsbolaget ser den här vloggen så kan ni nog fan ta den här högtalen på försäkringen. Det var bra, det är tur ni är kloka, mina vänner. Den här måste ju varit trasig innan. Ni måste, okej, ni måste söka på det här på YouTube. Ja, ni får ju inte klicka bort den här videon, utan ni får ju öppna en ny flik, givetvis. Eller när den här videon är klar. Okej, då ska ni söka på Last Night med Lucy Spreggan. Det är X-Factor UK 2012 heter den. Alltså det finns ingen video som gör mig så glad. Alltså den här låten, det är mitt liv, alltså det är mitt livs historia. Ni kommer bara sitta hemma med ett leende på läpparna och det finns inget härligare än att göra det. Så kolla på den, alltså kolla på den. Last night I told you I loved you. Woke up, blamed it on the vodka. I genuinely thought I was dying. Tänk om man hade fått en gåvan av en sångröst. Där har vi det, mina damer och herrar. Ja, jag sätter mig väl och jobbar då på min lilla dagstur i Göteborg. Och jag älskar att jag sa till Lovisa innan hon gick. Jag bara, jag vet hur man sitter på kaffebryggaren, du behöver inte visa. Nej, inte så, nej. Och det lär fan finnas en jävla overpåknapp. Alltså, skojar du med? Hur fan får man på den? Nu blinkar den! Simsalabim! Så fan, kan inte allt vara som för... Nu! Nej, hej. Jävla vattenslurp. Lovisa skickar precis till mig, hon skickar en låt då som heter Come in but don't make yourself comfortable. Hon känner mig för bra. Hon vet att jag redan har varit och pillat på halva grejerna. Ja, man catchar den här. Come in but don't make yourself comfortable. Don't make yourself comfortable cause I'm... Lovisa kom precis tillbaka. Det var typ bara en introduktion, så att det gick jävligt snabbt. Vad tror ni hon har köpt med sig? Ni får en gissning. Lite Tanja blodsdropp. Det är sånt jag behöver liksom in i benerna. Vad rolig du är. Det här är min signatur. Jag känner att jag har tappat den här. Ja, men du har inte druckit den på jättelänge. Jag har typ tappat starkölsauran. Nej, vad fan håller jag på att dricka champagne och prosecco? Ja. Oj, jag får flytta tillbaka från Stockholm tror jag. Jag kan inte bo där. Jag tappar min identitet. She's so dead, I fucking love you. Nej, alltså tarmen skallar lite på mig och sa det, vad fan håller du på med Tanja? Det är för fan soligt väder. Du är med din bästa vän. Och ni sitter och käkar kaffe och dricker macka. Nej, så att plikten kallar så att säga. Och nu har Majken kommit till härskapet här. Hon står i sitt esse. Look at my best friend. Jag tyckte typ när jag flyttade till Stockholm. Så då tänkte jag så här, för fan vad folk super mycket i Stockholm. Man dricker liksom hela tiden, du vet. Så kom vi hem till Göteborg och hälsade på. Och typ blev påmind om, bara nej, det är fan värre här. Det är det här som har fått mig att stanna kvar. Det är en annan grej i Göteborg. Folk här är fucking vikingar när det kommer till öldrickande. Jag lovar, 95% av Sveriges ölkonsumtion, det kommer från
Göteborg och vår kompisgäng. Jag lovar det. Thank you. Thank you, Eva. Cheers. I fucking cheers. Love you. Cheers. Skål för Tanjas närvaro. Tränger Noe som får oss till liv då. Jag måste ha kaffe när jag vaknar. Vad är det här för glas? What? Hur kunde vi bli så fulla i år? Idag är det onsdag och jag ska till tatueringsstudion vid 12. Klockan är alla 9:30 nu. Så att jag måste spackla till mig. Jag måste inte spacka till mig, eller hur? Nej. Jag har fransar i brudlof, då är man fan natural born baby. Man sätter på sig fransar, man gör pedikyr, man gör spraytan, man fixar håret. Bara så att man ska kunna vakna upp naturellt vacker. Det är lite komiskt. God morgon Göteborg! Upp och hoppa alla små sängeloppe. Nu ska jag mysa lite först innan jag kickstartar den här jävla dagen. Du spyr verkligen? Ja, hon spyr. Nu har jag fått på mig ett ansikte och vi har ändå vaknat relativt till liv idag. Alltså den här jävla bakfullan kom ju som en jävla käftsmäll. Jag visste fan inte ens vad jag hette när jag vaknade upp morse. Ska bli gött att tatuera sig på det. Jag är ju fan bara 10 minuter sen. Så att det är över förväntan. Mina kära små turteduvor. Ja, det blev lite hoppigt från igår till idag. Men ni vet ju, jag var tatuerad mig igår. Och alltid när man har tatuerat sig så, alltså jag kan inte tala för er, men jag blir alltid så jävla körd i huvudet. Alltså skittrött. Så jag åkte hem till min kära far. Så nu är jag där. Min pappa och låtsasmorsan är med och jobbar. Så att jag är liksom dricker morgonkaffet ute i solen på balkongen med deras 711 djur. Ja, livet är fan bra och härligt alltså. Lyssna på det här. Okej, hear me fucking out. Orkar ni inte gå till gymmet idag? Skippa det. Skit i gymmet. Vågar du inte skriva till den där personen? Skriv. Vill du ha dagsfylla? Sup. Jag menar, vi har haft corona. Vi har haft, nu hotar de med en jävla nuclear bombs. Vi har ingen jävla aning om vad som komma skall. Så jag säger så här, enjoy the fucking moment. För vi har ingen aning om vart livet tar oss alltså. Säger jag nu när jag ska precis i nästa mening säga, nu ska jag jobba lite. Jag känner verkligen att när jag kommer hem, jag blir sånt jävla härligt mode. Man känner sig verkligen avslappnad. Du? Nej. Nej, Sune, fuck. Fuck kattjäveln. Sune. Det här med 711 djur, vad var det jag sa? Alltså livet är fan till för att njuta. Livet är till för att njuta. Livet är till för att njutas av. Man ska ha det gött. Och sen förstår jag liksom att du vet, man måste jobba. Man har sina måsten som man måste göra för att få, alltså för att få vardagen att gå runt. Men sådana här små grejer, du vet, att man inte vågar göra saker typ som att skriva till någon. Eller som att man vågar inte åka ut på den där resan själv. För att man är rädd för att vara ensam. Eller man är rädd, vet, man är så rädd för så mycket grejer. Det är så många grejer som tar emot i kroppen. Men alltså man lever fan bara en gång. Gud, vilket deep mode jag kom på, hörde ni det? Pillow talk med Tanja. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra med den jävla katten som precis rymde. Jag får nog ringa farsan. Hej älskling. Nej, men tjena, pappsan, du? Hej. Sune hoppar precis över staketet här. Ja, det gör inget. Det gör inget? Nej, han kommer tillbaka. Eller han. Skönt. Du har inte känt Siv, eller? Nej, Siv är borta. Nej, jag är i Falköping. Ja, du är i Falköping nu, ja. Ja, okej, men gör så. Det finns kaffe redo här, vet du. Bra. Älskar dig. Puss, puss. Älskar dig. Puss, hej. Skönt. Det var Hakuna Matata. Ge inte mig något jävla ansvar. Åh, vilken härlig dag, hörni. Skål. Vi vet inte vart den här dagen tar oss. Så, mina kära. Då börjar den här vloggen att runda av sig. Jag åkte upp till Sirran. En liten snabbesväng här och stannade här över helgen. Och tänkte bara säga tusen tack för att ni har kollat på den här vloggen.
Om ni gillar det jag gör, glöm inte prenumerera. Kommentera om du tycker något är gott. Så syns vi nästa söndag. Ha det så gott och trevlig vecka på er. Mwah!